Och start, det får vi om 5 minuter. Vi har start om 5 minuter. Ett, två, kör! Nummer ett, BBS Snake, ensam på grunddistansen 1640 meter har täten. Lucka ner till nummer två, Tornado Exclusive, som följer bakom som tvåa. Fram som tredje, nummer tre, Mooney. Det bakom fyra, Spero Ducere, som är på gång här via tredje. Längre ner finns 10 Maximum Endurance, följt av 8 Dendrothema. Fram via spåren här då, upp utvändigt 4 Spero Ducere, men vi har ett BB Snake där framme i täten. Kommer till halvvarvet, gör BB Snake på kilometertiden en 20,0. Med 4 Spero Ducere på utsidan, ryggledare nummer 2 Tornado Exclusive, andra ytter 3 Mooney, tredje invändigt 6 Z-Force. Tredje ytter 10 Maximum Endurance, följt av nummer 8 Dendrothema, 5 Sutica, som nu provar här via tredje. Längre ner invändigt även nummer 7 Moon Zoom Junior. Utöver den sista bort till långsidan påbörjat avancemang ifrån kön. 5 Sutica som är på väg fram, utsöker sig nu även nummer 3 Mooney via tredje. Det är när vi når varvet där, tiden är 18. Man skärpt tempot ordentligt samtidigt som vi har nummer 3, Mooney, på väg mot täten. Har kopplat greppet och skapat någon längd till nummer 1, BB Snake. Uppe som tredje, längre ner 10, Maximum Endurance. Men de har en bra bit fram till undflyende nummer 3, Mooney. Som kommer här i utgången av den sista svängen, luckar ner till nummer 1, BB Snake. Där bakom finns även nummer 10, Maximum Endurance. Men det är nummer 3, Mooney, som har greppet om det här med dryga 100 kvar och ser ut att vara på väg mot en hur enkel seger som helst. Där framme, nummer 3, Mooney! Tvåa nummer 1 BB Snake och trea nummer 2 Tornado Exclusive. 3-2 är ordningsföljden här i lopp 3. Mooney är uppfödd i Tyskland av Günther Hertz. Soraya Hager, Södertälje äger, Jörgen S. Eriksson tränar och styrde till seger. Segertiden blev 14-6, hederspriset lästens ägare. Kai Närinen delar ut priserna här i lopp nummer 3. Jörgen Eriksson vinner med Mooney som gör andra starten hos dig, Jörgen. Och det där var bra. Ja, men det tycker jag. Han var gynnad av distansen och väldigt snabb i bena. Det har han varit hemma i träning också, så hade lite på känn att det skulle gå.
Vad var det som du fick känslan kring Moni när du fick in den hästen i träning? Det är Gunnar här som har tvingat på mig den här att jag skulle prova den här. Jag var inte så där jättetaggad när jag kollade på sina gamla loppsrepriser och sådär. Han verkar halvstressad, men Gunnar berättade att de hade kastrerat och förra tränaren förklarade som att han hade gått ner lite i vikt och sådär efter det. Och många kan ju ta lite illa vid sig ett tag och han har fått tid att vila ut och hitta lite självförtroende nu då. Verkar som att det här, i alla fall de här fartresurserna som man visar här idag, vi är inne på en 14 tid i volten här idag. Det borde räcka en bit i andra sammanhang också kan man tycka. Ja, men det är Gunnar, han köper inga dåliga kusar utan jag litar på han och nej, det ser spännande ut. Men du måste ha gjort någonting också då, i träningen tänker jag, förutom det där med kastreringen. Killen som sköter där, Clement, han har ju skött om den här och man ser att det grejat och nej, vi har inte gjort några stora grejer utan vi har, han har varit lite halvstressig hemma, men sen när man startar med han, då blir han hur lugn som helst då. Men jag tog i högtömmen idag, då visste han i alla fall vad det gick ut på. Vi gjorde det och det ser ut som att det kan bli riktigt kul med den här framöver också. Stort grattis Jörgen. Tusen tack. Fin insats i dagens tredje lopp av Mooney. Vinnaroddset på nummer 3 Mooney blev 2,55. 2,55, platsutdelningen och 66. 2 är mål nummer 1 BBS Snake, 1,28 och 3 nummer 2 Tornado Exclusive 2,26. Vinnaroddset 2,55, platsen 1,66, 1,28, 2,26. Tvillingen ger 3,43. Och trion 3,2 ger 37,45. Nu hyllar vi segern och lopp 3. Här kommer Mooney, Jörgen S. Eriksson.